lite chockad när hon såg bilderna. Kanske väntade sig några älgar eller någonting, så jag vet inte. Men så hon gick alldeles tyst och tittade. Och jag försökte bjuda på fika, så jag skulle ha lite, nej, hon vill inte ha någonting. Men hon kunde ju inte gå utan att säga någonting. Och vänner och sånt. Ja, så det kan bli.